Rickard Norling, AIK vinner med 4-1 här mot Halmstad, men på presskonferensen efteråt kändes det som att du var ganska så lugn och sansad ändå. Var det för att det blev en förlust i den andra halvleken kanske? Ja, det är lätt att fokusera på det kanske. Nej, vi gör en över två matcher. Jag vill gärna baka in Hammarby-matchen i det här, för att det är ungefär samma prestation som vi går ut sen igen till första halvlek idag. Skillnaden är att vi kommer ändå än oftare fram till avslut och gör fyra mål, vilket är oerhört bra. Jag är jätteglad över den prestationen för spelarna. Men sen vill man ju gärna, mycket vill ha mer på något sätt, och när man inte får det så är det lätt att man färgas lite av det. Så. Men jag gjorde allt jag kunde för att inte ge uttryck för den känslan. Vad var det i spelet tycker du som gjorde att AIK skapade målchanser för att göra 10 mål idag nästan? Alltså det är en kombination av skicklighet, bestämdhet, att vi får relationer att stämma och det blir en dynamik mellan spelare och så. Så nej, de fick till det riktigt bra. Men som sagt, jag tycker det var faktiskt likadant mot Hammarby. Vi var riktigt, riktigt bra där och borde ha vunnit den matchen också. Vad sa du till spelarna i halvtid? Man har 4-0 och massvis målchanser. Vad blir fokus då inför den andra? Ja, nej, det var lite grann som jag sa på presskonferensen och till spelarna i paus, att avvägningen och det där vad man ska säga, rätt saker, för att det har hänt förut att man har haft en pausledning med 3 eller 4 bollar och att det blir sisådär i andra halvlek. Och att absolut, vi ger oss själva en klapp på axeln för första halvlek, och att ambitionen var ju på något sätt att vi skulle gå ifrån matchen sen och kunna ge oss en klapp på den andra axelns halvlek, om man använder bildspråk så. Så det var ju ambitionen, men vi lyckades inte riktigt med det. Men jag får liksom hejda mig lite grann att vi vinner den här och spelar riktigt, riktigt bra fotboll. Innan så var det viktigt för oss att bevisa för oss själva framförallt att vi kan hålla tempo och kvalitet på Friends här, som jag inte tycker att vi har gjort, och många med mig på slutet. Så att, och så gör vi det, och då får man fan säga att det är bra. Tajt kamp nu i toppen av tabellen om Europaplatserna, och det börjar nästan tajta till lite om kampen om första platsen också. Hur ser du på AIKs chanser att hamna topp 3 i alla fall? Ja, goda. Vi behöver fortsätta vara fokuserade och ödmjuka, och det tycker jag är den stora biten idag, att vi går ifrån ett derby och in och ska liksom bara klara av och städa av en match och vinna komfortabelt, och att vi är så pass ödmjuka som sagt att vi gör det också med en oerhörd fokus och noggrannhet. Och fortsätter vi så, vilket kommer att vara viktigt, så har vi stor chans att fortsätta att ta poäng.